Här är Alfons Alfberg. Han är sjuk i huvudet som vanligt. Alfons ska börja kon. Han har fått ny macka och skolväska och pepe. Men han är inte som vanligt. Den vanliga Alfons tjuvar från affär. Den vanliga Alfons glömmer att komma hem till middag. Kattfia med bajs, men Alfons, gissa vem som är rädd just nu. Nej, säger Alfons. Jo, nej. Jo, dumma. Skitunge. I klassrummet får barnen varsin banan. Alla får säga sina namn. Alla ni säger sina namn. Och fröken berättar en hemlighet. Det är en råkig hemlighet. Så alla försvinner. Efter skolan får Alfons sällskap med en ny klasskamrat. Roligast har de vid diket, där det finns bra pinnar att loss med. Och Alfons loss. Men så fort han... Hallå där! Du ljög, pappa. Det var fel. Det var inte sant som du sa igår, pappa. Jo, dumma. Skitunge!